Ja, jag går korridorer direkt när vi kollar kommer in. Jag. Mm. Jag hänger också igenom här lite grann till vänster sen. Pusha fram, pusha fram, jag stannar kvar på C, eller A. Nej, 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 jag gör. Okej. Fram då. Du behöver rikta proppet. Känner. Nej, men nu... Jag är inte med och kappar nu. Fram på vänster mycket så vi får upp folk dit. Ja, de är hiss, de är hiss. Hiss, hiss, hiss. Två stycken, jag är automaten. Jag har fått en. Jag går fram i korridor, för det är ingen här. Jag går fram och tar dem hiss. Ja, jag fick en. Jag nejdar röda. Nej, jag fick du en. Då blev jag hiss. Jag fick en, jag fick en. Jag, kan inte, jag fick en till. Det är, de lever fortfarande på hiss. Det blir lite en i korridor, en i korridor. Mitt lik, myndig. Borta. Press. Riktigt bra. Nu måste jag in och käpa. Fast de... En hiss död. Nu med flera hiss. Typ alla hiss. John. Ja, jag står bara fick en till hiss. Så otryggt. Åh, John. Riktigt bra. Ja, nu tar vi positioner. Vi får hålla båda rulltrapporna och... jag Erik, går röda. Erik, håller röda lite grann, ja. Jag sätter mig i soffa då. Säg till om ni behöver hjälp. Ja, jag kör lite mer defensivt den här rundan. Jag håller metro och så typ... Ja, sitta automaterna du. Så här, nu är... De kommer in. Nej, de är uppe främre. Jag fick mig. En röda. Jävlar, de är uppe främre. Jag är typ död. Han i röda. Håller någon korridor? Nej, skojar du. Hiss. Ja, jag fick han, jag fick han. Skit i mig. Ja. Vilken sida springer han till? Vänster eller höger? Nej, skadan. Ja, de är i rull där. Jag spånar på Robban om du stannar kvar uppe lite grann. Ja. Robban, kan inte du grimsa? Nej, jag dog. Grimsa? Nej. Ja, så gå ner och gå runt. Jag försöker komma in bakom. Jag kan springa runt om ni vill. Jag försöker. Nej, det gör jag. Nej, de fick mig. De var två som vaktar bak. En rulltrappa, lovall. Jag försöker få lite på skorna. Jag måste försöka få dem att blida lite. Jag tror inte någon har gått kort. Jag tror man har rört. En var rädda, en var rädda. Jag blev dödad av han. Jag fick han. Ja, jag går på Robban, ja. Ressa. Ja, var försiktig bara så att de ressa. De är fler där i röda. Är de? Ja. Okej, kan du backa till den andra rulltrappan? Ja, de drar tillbaka den nu. Jag fick en. En till. Ja, han är clean. Ut till höger. Det är två röda. Det är en till där. Han är 1%. Aj, fuck. Rest. De springer bakre trappa. De springer tillbaka trappa. Bakre trappa. Robban, jag restar dig. Ja, okej. Okay. Robban, runda dem där då. Ja, jag springer efter dem. Ja, jag är kvar där uppe. Jag spottade en enemy soldier, over. De går främre. Fick två. Nu stannar jag kvar här uppe lite. Jag deffar. Det ser bra ut, grabbar. Helvete, nice. Röda. En eller två stycken. Jan, kollar röda. De fick mig. Jag var beredd på korridoren. De trycker upp nu. Ah, han fick mig med. En kommer bakre. En korridor. En kommer bakre. Aj, fuck, jag dog. Nu tar de bega. Jag måste spåna på Erik. In i korridoren. Ska jag kolla det. Han står kvar vid nedre trappa. Ja. En. Han sprang upp nu jämte dig. Kalle. Eller vad fan säger jag? Vad du skräms? John. Jag var då. Ah, han är ju med hiss många, väldigt många. Helvete, jag kommer dö. Ja. Jag fick en bakom hiss. En i korridor. Det är två korridorer nu. En är på mitt lik. De pushar fram. Jag är karta. Spanna, han är väl hiss där på den. Nej, fan, han kom runt. Han är gröna nu. Gröna. Ja, det är han springer. Ja. Någon spanna A. Ja, jag spanna. Jag gjorde det. Okej, bra. Gör det du med. Men karta. Ja, jag spannar på dig. Ja. Låt dem inte börja käpa A. Har vi B eller har de B? Det är de. Tror du han har hunnit till A? Nej, jag tror inte han är här alltså. Ni måste inte döda han. Jag tror inte han sprang vidare alltså. Ja. Kom igen nu grabbar, possa på B, vi måste upp och pusha. Metro. Get your meds!
en är grön. Vid mitten. Vi fick varandra gröna, han är där gröna. Ja, en är mitten typ. Nu laggar det. What the fuck, vad är det som händer? Jag fick en metro. Ja, jag spawnar på dig då. Det ser ganska klart ut faktiskt. Ja, jag fick en bort vid soffan. Jag pushar fram till metro. Jag pushar upp nu. En långt ut till höger. Rest. Ja då. Ja, de är avskadade. Satan, har ni kollat månen eller? En dörr höger. Jag har precis tre nu. Jag fick en vid spärrarna. Inte vid mitten vid den där. Ja, bra Jukka. Han var... Är det en till vid spärrarna? Bra. Det är två till spärrarna. Han kom in där tror jag. Nej, han är ju bakom metro. Han sitter ja, jag tog. Vi fick varandra. Resa mig. Ni... Jag kan gå på mig. Vilken av dem är du? Den ligger två stycken. Det är... Ta båda. Ja. Nej, jag dog igen. Res. Tryck base. Vänta. Jag spammar. Nej, fan också! Jag fick en. Jag är inne i korridor. Spana på mig. Jag går bakom. Ja, spring i C då. Tryck nu killar, tryck nu. Nej, helvete så fick de mig, satan. Ja, de fick mig med dem från metro. Jag går in i metro. En död metro tror jag, nej. Där dog han, ja. Bra. En korridor. Vem ska jag spåna på? Du kan ta mig. Nej, han springer över. Vart? I mitten. Jag försöker komma till korridoren nu. Vi går. De såg att vi gick hit nu. Jag är inne i korridor. Vi laggar som fan. Ja, skadad med. Jag fick en bakom spärrar. Ja, bra. Det var han som sköt som en idiot på dig. Jag är på flagga. Han är längst bort i korridoren. Ja, det är två där. Jag sitter automaterna. Push fram. Lite i taget. En i korridoren. Det jag ska ta. Nej, så kom du upp en hiss precis. En är fortfarande i korridoren, han bara väntar där. Ja. Jag försöker ta det till den här stället. Kolla korridoren, jag svär på att det är någon där inne. Ja, det är en där. Och ni försöker pusha fram. Jag fick en bakom mig. Någon ressar jag om. Ja, han är träffad i korridor. Jag har tomaterna. Jag ska vänta en glass. De är kvar i hiss. En korridor, han har dem med korridor. Jag fick en korridor. De kastade granater på mig i automaterna, de tog mig. Jag springer nere, runt bakom. Jag fick två. Pusha. Jag slängde granater. Jag fick en tredje. Jag skapade dig Erik. Ja. Eller, nu har vi, nu tar vi den här. De är wipe. Nu upp och bossar. De kommer fram nu. Men det är så snabbare här. Jag får ta främre, för jag behöver nästan dö, sprängskott. Fick en främre. Ja, det är en kul. Oj, förlåt. Jag kommer. Jag kommer på rest. Ja, en är bak. Ah, fuck, han var bak. Han är soffan. Han fick mig också. Jag killar. Du måste ta nu. Nej! Spana in på det snabbt. De spanar på han. Skynda B. Ja, jag har spanat in på B. Bra. Ja men jag hann. Bra. Jag hann in. Fick en. En till riktigt skadad. Jocke. Ja. Vad gör du? Jag väntar med spawn på dig. Jag är uppe metro. En kommer in korridor nu. Han är borta. Fick en i mitten. Fram snabbt. Du gör lite snabbt fram. Två döda korridor. Bra. En till korridor. Han kommer resa. Jag fick bra. Han. Nej, jag dog, jag vet inte vart de var. De är tre döda. Försök att komma på rätt. Bra. De är vid sitsarna. Jag fick en. En till död. En bort är röda tror jag. Försök få fram flagget. Var han då? Jag vet inte var han var. Jag tror du fick han. Kan det är bra, det är bra. Nu håller jag bakre trappa här hela tiden. Jag kommer inte släppa den här. Nej, helvete, jag ligger inte stressad i Kalle. De är en bakre, en vid röda. De är vid hissarna. Jag spånar Robban. Ja, den är en i korridor. Gå korridor. Grabbar, upp nu.
Korridor, korridor, korridor. Jag fick en bakom hiss. Inom cap, var inom capen nu. Vet någon hur mycket tickets vi vann med förra gången? Nej, 270 tror jag. Då har vi vunnit alltså. Vi där var AI. De är bakom hissarna fortfarande. Jag försöker ta så många som möjligt. Jag är inom capen fortfarande. Jag vet inte var de var. Jo, karta, korridor. Längst fram korridor. Robban, jag spannar dig nu. Jag fick han... En vid telefonkiosken. Där jag tog han. Främre trappa. Eller... Jag la ner granat. Jag är soffa. Han är död redan framme. Fram och var med och ta flagg. Nej, de är två stycken längst bak korridor. Jag tar flagg. De pushar upp. En pushar upp. De kommer upp i hiss nu. Nu kan jag pusha fram. Det är ingen i korridor vad jag ser. Han är bakom oss. Vart? Bakom oss någonstans. Jag tog han bakom mig. Han är automaterna. Eller nu är han typ i rulltrappan. Oj! Ha! Nice. Två robs där. Det är nog white. Riktigt bra. Där nere till höger om. Ja, helvete, jag lyckas inte få dem. Ska vi vänta med att lägga HP först? Det är nere i röda. Ja, jag har svår flagg. Jag täcker bakom där. Bra. Jag sitter. Oj. Håll B nu eller? Jag håller på det då. Jag måste hålla B ett litet tag nu. Jag kommer före den här rulltrappan. Jag fick en. Nice. Bra, du håller där va? Jag hör ni grabbar, jag försöker pusha bakom. Jag tror det kommer mer här i mitten trappan. Eller bakre trappan. Kör bara på bra posta vid B. Vi håller B. Vi försöker jämna ut tickets lite. Grabbar, vem är det som håller? Jag håller bakre trappan. Vem är det som håller automater? Han kommer upp korridor. Han kommer upp korridor. Jag är på automater. Helvete, en korridor. Nej, jag är soffa. En till korridor jag fick han. De är fler korridor. Helvete! Han tog mig. Han är längst fram i korridor. Nej. I det lilla rummet där. Mitt på flaggan. Han springer tillbaka. Han springer tillbaka. Fick bra, en. Det var han som jag fick. Nej. De fick mig där. En är vid automaterna nu. Han är på flagg. De restar. Har de pushat fram lite nu. Då bara jag spannar dig. Nej, helvete, det var dumt. Nu med korridoren. Och långt till höger såg jag. Jag springer i metro. La granat på dem. Ja, vi har längst bak korridor. Längst bak. En automaten är taggad. Nej, jag kan ta. Det är bra egentligen. Nej! Ja, det var någon annan som sköt mig. Jag var för givet. Är han i bakre trappa? Automaten är skadad. Ja, han är riktigt... Fast han har med riktigt vis. Han är suppressad där nu också, så att... Han lär ju inte gå fram. Ja, det gjorde han i alla fall. Jag kastar en granat på han. Var med om han springer iväg nu, Erik. Ja. Jag skadade han. Åh, fan vad dåligt. Är ni... Korridoren. Jag står bakre pelare på höger sida. Ja, rulltrappan. Han är skadad av automaterna. Ja, jag spanar på den. Åh, jag trodde jag fick han där. Vi måste försöka... Det är mycket svårt att hålla B som viss. Alltså jävligt. Han är äckligt skadad där borta nu. Det är en längst bak för dörr. Nej. Det är två tag. En står på soffan. Ja, bra. Men de kommer rösta varandra. Han är fortfarande automaterna där. Jag fick en soffa längst fram. Jag skiter i honom. Alltså det då, vad fan? Jag fick typ 7 hitmarkers på han. Nu jävlar ska han dö. Aj, fuck, jag dog i mitten. Alltså, vad kallar han dö? Det är en som bara ligger längst bak nere i korridor, fast jag tror han pushar fram mycket bakåt. Fan. Han ligger på soffan. Det är en jävligt jobbig soffa. Jag fick en där borta. Nej. De kommer rösta varandra. Ja, de rössar direkt. Nej, det är bakom dig! Ja, nu fick han inte. Nej, fan! Han fick mig också. Ah, helvete.
De rössar precis vid bomb på mitt lik. Ja, de är kvar. Det är lugnt, vi tar det här. Ja, de kommer in i metro, in i metro. Jag ska byta pistol. De är gröna de. Men vad fan! Jag kommer ingen vart här. Metro. Kanske kan ta honom. Oh fuck. Nej, fick han. Va? Va? Nej. Det där var ju lite troll alltså. Metro, jag fick en metro. Ja, bra. Bra. Upp. Tänk på den med gröna. Försök att gå in i metro nu. Ja, en är inne i metro, han är suppressad. Han är i soffa, är väldigt jobbig. Men flera inne i metro. En gröna. Flera stycken. En till jag jobbar. Lägger en granat, akta granat, akta granat. Alltså, ej helvete. Han är i soffa. Varför är ni? Vad sa ni? Inne borta gröna. Aj, res. Tack. Jag spånar på dig. Jag har väl egentligen redan vunnit. Ja. Får ni blinna mer? Jo. Jag vill bara veta säkert. Jag tror det i alla fall. Au, fuck. Metro fortfarande, skjut dem. Han springer ut ur metro tror jag. Nej, han står på. Han gick långt, nej just han gick. Jag kommer komma fram till det honom. Det står en i gröna. Och han är skadad i gröna. Väldigt skadad. Nej, han är gröna. Ja, metro han. Jag fick honom. De restade med 2 meter. Nej, de är fortfarande inne. Tog en korridor. Inte höger där. Nej, fan. Nice. Ja, rest. Resta som en jävla idiot. Ja, jag springer förbi till C. Ja, du tar för metro. Bra. Nej! Vad han där för? Kom fram, jag är i soffa. Varför står han där? Automaterna. Automaterna, han är avskadad. Akta ja. Avsnyggt. Ja, helvete, jag fick bara 2 av dem. Det är en till, de restar. Ja, de är hiss. Kalle, den som är John, kan du resta? Jag känner inte resta, men de restar precis på mitt lik där. Med korridor. Och korridor och hiss, vet jag. Ja, de restar där igen vid automaterna. Ska jag gå ner på... Okej. Kan ni försöka få ut dem automaterna? Hissar de också. De fick mig så. Nej fan alltså, vad tur han har. Ja, en trycker in. 4% kvar. Jag fick honom. Jag spanar på dig, Erik. Ja. Nej, korridor. Nej, helvete. De är... Jag fick dem att pusha bak till hiss. Upp genom korridor. Bra med korridor, hur kan han se mig? Jocke, du måste upp i korridor, du kan inte stå där. De är ju fler, vi är 2 stycken som är upp i korridor, och ska jag upp dit också? Nej, de är hiss. Jag kan resa dig. Ingen anledning att jag har gått dit. Aj, fuck! Kan han resa mig? En kommer bak vid trappa, och en framre. Ja. 2 framre. Hoppa bak och resa mig. Ja, den som lever nu, stanna fan. Nej, det var gold. Helvete. Ja, jag är ensam. Nej, det är inte någon som lever. Jag lever också. Jag fick en vid kissarna. Vi tar flaggen. Yes, vi tar flaggen. Nej. In på den. Nej, bakre trappa, bakre trappa. Nej, in i korridor. Ja, du fick jag. Jag tog en bakre, jag kommer ressar. Bra, tack. Försök att ressa mig i korridoren du kan. Jag fick... Ja, det är på hissen. Ress. Tack. Så när du wipe var det där va? Ja, det är wipe styr. Är det någon som tar korridor? Jag tar helst. Jag håller bak i trappa. Jag står och håller röda så här. Jag du går röda. Håller någon bak det? Jag håller bak det. Erik, håller du med mig här? Ja. Eller gå in i soffan och... Ja, bra så. Nu håller vi bara det här grabbar. Inga bara death nu tycker jag. Nu kommer de här framme. Då kommer det säkert några bakre också, jag vet inte, jag väntar här på bakre. Jag fick en bakre.
En bakre. En till. Tog en bakre. Han hoppade ner. Här. Jag fick han inte. Ja, helvete, han fick mig. Jag kommer efter dig. Ja. De restar varandra. Restar han vid telefonkioskarna. Jag fick två på bakre. Det är ingen vid röda än så länge. Nej, spring inte ner. Spring upp igen. Jag ska kolla. Alltså, jag fick två stycken med någon restar. De var fyra i den här trappan. Men, nej, jag lyckades inte få någon. Nej, nu okej, var nu, jag... nu håller jag bakre här. Spana på mig. De som kan. De är främre nu. De är framme vid flaggan. Nej, jag dog korridor. Framme vid flaggan. Jag är på soffan. En står i korridorhörnet där, när man tar flaggen. Man kan bara en står vid tavlan, en står vid tavlan. Jonas står där vid hörnet, vet. Ja. Han är död. Jag tror en står framme vid tavlan. Eller ligger ni? En ligger vid flaggan, jag tror jag. Ja. Jag fick han där, ja. Erik, kan du resa? Tack. Ja. Ah, helvete. Kan du resa? De gick ner i främre rulltrappan. Akta granat. Ja, såg det. Nej, de vet att jag är nära. De försöker få flaggen. Jag fick en. Ja, de fick mig. De mig. Bakre, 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 bakre. Aj, fuck. Fan, han också. Jag fick en. Aj. De är bakre. De är uppe vid soffan. Jana kommer upp. Han fick mig. Jag vet inte, det är svårt att hålla. Dö inte nu då. Nej, jag dog. Rest. Ja, de kom in, de kom in. Ja, jag dog. Ja, de kom med tre korridor. Tänk på att försöka döda in resten av annat. Bara... Nej, fan, de är bakom. Nu är de främre korridor. De är typ på bombsajten nu på rush, alltså B. De är nog inne i graffiti. Eller gröna menar jag. Jävlar. Jag laggar inte lite. Jag pushar fram mitten mot metro. De har sett mig ut på höger. Han står uppe vid bakre rulltrappan. Nej, han såg mig. Hur kan han se mig? En gröna. Och en soffa. Jag restar er. Är det en vid gröna, eller? Ja, det är det. Och jag lyckades inte få den, det ska vara så jävla svårt att prefire. Och en soffa också. Någon soffa och gröna är de värsta. Nej, jag sa inte. Det gick ingen till i gröna. Jag kan sänka granat på han i gröna. Jag skadar honom. Nej, fan. Nej, jag ser inte pojken. Ja, det är GG. Men vi vinner ändå, så det är ju värt det. Det var en bra runda ändå. Ja. Nej, på slutskott. Låt inga då. GG. Ja, snyggt. Första ESR-vinsten, grabbar.